3-1 borta och nu 3-1 hemma. Och du fick göra din första match nu framför fansen igen. Hur kändes det? Men givetvis väldigt kul att vara tillbaka här på Tele2 och spela inför våra fans. Och få vara en del av laget och vara ute på planen. Det är något jag verkligen har längtat efter. Det har varit många borta matcher här nu. Så sen jag kom tillbaka så fantastiskt kul att få vara med på planen och bidra. Det här med att spela på konstgräs, det var ju något du blev väldigt van vid 2019. Är det något som fortfarande sitter eller behöver det tränas upp lite igen? Nej, det sitter. Det är inget konstigt alls. Utan jag har väl i stort sett spelat hela min professionella karriär på konstgräs förutom de senaste 2 åren. Så det går väldigt snabbt att vänja sig. Du fick en hel halvlek här som vänsterback. Hur kom ni fram till den positionen och hur tyckte du att du gjorde det där? Nej, men Hampus, eller först var det Rasmus som var tvungen att gå av och sen behövde Hampus gå av. Och då sa Kim och Tolle att vi ser dig som vänsterback om du hoppar in. Och då är det bara ta sig an den rollen och göra det bästa av det. Det är ingen position jag är jättevan vid, men man får spela lite smart och hålla sig i rätt position och försöka hjälpa laget på så sätt. Sen viktigaste roll kanske inte var att fylla på i offensiven och slå inlägg. Så det gäller att anpassa sitt spel och så får man balansera laget. Men du var ju uppe någon gång där med ett hårt skott rakt på, så det är helt fel kanske inte är ändå. Ja, nej, precis. Nej, men jag tog mig fram där in i banan och hela arenan skrek att jag skulle skjuta, så då var det bara skjuta. Vad är skillnaden på Sepsi jämfört med lag som Värnamo som ni hade större problem med nu i helgen? Det har inte ens funderat på någonting. Faktiskt, jag vet inte. Jag har inget jättebra svar rakt upp och ner här. Ett lag som Värnamo har vi ju lite bättre koll på än Sepsi. Det är högre klass på Sepsi, så är det. Men fotbollen är ju... Det är speciellt, ibland vinner man och ibland gör man inte det. Så idag lyckades vi vinna, det var det viktigaste. Vem tycker du var bäst i Djurgården idag? Det är väl svårt att frångå. Joel, han gör det väldigt bra. Jag tycker hela laget gör en fantastisk insats och står upp bra som ett kollektiv. Sen sticker Joel ut med sina två mål. Nu är det Kalmar hemma nu på söndag. Så hinner ni fira någonting eller är det hemma och vila nu direkt? Nej, man får väl njuta lite ikväll och sen imorgon är det träning igen. Så blir det bara fullt fokus på nästa match. Så. Perfekt. Tack så jättemycket. 3-1 borta och nu 3-1 hemma. Hur känns det? Och hur kändes den här matchen? Du fick göra mål också. Ska vi sammanfatta de här två matcherna så tycker jag att vi är bättre i båda matcherna. Vi kanske inte får den bästa starten här hemma idag och åker på ett underläge ganska tidigt. Men jag tycker att vi repar oss ganska bra och spelar av matchen på ett väldigt bra sätt. Så två fullt godkända matcher och nu ser vi fram emot nästa. Kan du ta oss igenom ditt mål där? Nej, men jag försökte väl fylla på i boxen och bli lite förvånad över att Pöte slår den till mig, men det är briljant gjort och jag tackar och bockar och försöker bara få den på mål och lyckas med det, så det var väldigt skönt. Nu är det ju först Kalmar hemma här på söndag, men sen är det iväg till Cypern. Vad vet du om Apoel och har du varit till Cypern innan? Jag var på barnsemester när jag var typ 3-4 år där. Desto mer vet jag faktiskt inte, så att vi får fokusera på Kalmar nu. Vi vet om att vi spelar mycket matcher, men det är det som vi tränar för. Och sen så får vi gå igenom Cypern och se vad det är för typ av lag. Men nu är det fullt fokus på Kalmar. Så du scoutar inte Apo eller någonting där på barnsemestern? Nej, tyvärr. Jag var ganska liten då. Vad känner du, vad behöver ni göra annorlunda mot ett lag som Sepsi jämfört med Värnamo? För det var två rätt olika resultat, men... Spelar ni på samma sätt eller behöver ni göra något annorlunda?
Nej, jag tycker att vi båda matcherna spelar det spelet som vi har spelat under hela året. Sen såklart att det är två olika motstånd, så det gäller att anpassa sitt spel efter det. Men jag tycker att vi spelar vårt spel och det ger resultat i den här matchen och även mot Sepsi borta. Sen kanske vi hade mer att hämta nere i Värnamo, men så är det ibland och nu fokuserar vi på Kalmar. Min nästa fråga skulle vara om du skulle vila eller om ni ska ut och festa, men baserat på den där hatten som du står och håller i så nej, verkar det som att det är festa kanske, eller? Nej, jag fick den faktiskt som, vi har sån här shakes som jag lyckas alltid slarva bort, så att jag kom överens med Viktor Helander, vår fystränare, att om jag kan hålla min ren och hålla min i ordning i 2 veckor så kommer jag få en sån här hatt. Så att det var priset jag fick nu som jag fick efter jag gjort det. Så jag tackar Bocka. Vem skulle du säga är dagens MVP? Han som står bredvid mig nu. Ja. Det är svårt att argumentera emot det. Sista frågan. Vi la ut på Instagram och frågade om de hade några frågor till er. Och då vill supporterna gärna att ni skulle försöka beskriva laget med bara 3 ord. Är det något du vill försöka dig på? 3 ord. Kärlek, familj och komedi skulle jag förklara med 3 ord. Skitbra. Tack så jättemycket, Hampus. 3-1 borta och nu 3-1 hemma. Hur känns det och vad tycker du om din egen insats? Jag tycker jag gör det bra. Jag tycker egentligen hela laget rätt igenom är det bra insatser på. Synd att vi släpper in ett mål i början. Det gör ju det lite nervigt. Då är de ju ett mål bort från förlängning. Men i och med att vi får in 1-1 ganska snabbt så kände vi, har vi ju det lugnet i oss och tryggheten att vi är ett bra fotbollslag. Och spelade vi så bra mot dem borta så tror jag att vi alla hade känslan att om vi inte ställer ut skorna utan verkligen går in för att vinna den här matchen också, inte förlita oss på föregående resultat, så kommer vi vinna den här matchen också. Där mot slutet så drog ju Sepsi på sig typ 3 gula kort och det såg ut som att det var en del bråk. Hörde du någonting? Snackade de skit eller vad var det? Nej, jag uppfattade inte riktigt. De flesta var rätt högt upp på plan så jag hann inte riktigt med, men det är väl en frustration de känner i och med alltså i 2-90 minuter där vi är det bättre laget. Då tror jag att man tänker att man tar ut den frustrationen nu. Det finns ingen risk för avstängning för de har åkt ur. Typ så. Nu är det ju Apoel som kommer, Cypern. Vet du någonting om dem eller vet du någonting om landet? Har du varit där till exempel? Ja, jag var i Cypern i somras faktiskt. Någon mil från Ayia Napa. Så där jag var det fint. Men något så om deras fotboll eller landet i sin helhet har jag inte så bra koll på. Men man känner ju till Apoel. De har varit ett bra lag ganska länge. Men hur mycket det betyder idag vet jag inte. Utan det som betyder något idag är hur pass bra de är som lag. Och vi har haft full fokus på Sepsis och vi har inte kikat någonting på Apoel, så vi får väl se det. Men oavsett hur mycket man kollar så är det rätt ovisst. Jag tror flera kände det inför Reka. Vi kollade klipp och de såg jävligt bra ut, men sen det är helt omöjligt att veta hur pass bra de kommer vara när man väl går ut. Och de var ju bra till slut, så jag förväntar mig samma sak från Apoel. Sist vi pratade så skulle du åka och hämta dina föräldrar från flygplatsen. Så då blev det inget firande. Ska du ut och fira något idag eller hem och vila? Nej, det är hem och vila och ladda batterierna inför Kalmar på söndag. Det blir en tuff match. De gjorde en jävligt bra match mot oss nere i Kalmar. Så vi förväntar oss att de kommer med allt de har. Vi har spelat match nu också med ett tätt spelschema. Så det kommer bli en tuff match. Så det är fullt fokus på den matchen. Och kan det här ha varit sista gången vi har sett dig på hemmaplan? Det tror jag inte det. Okej, sista frågan. Det är från fansen, så ville de att ni skulle försöka beskriva laget med 3 ord. Hampus försökte sig på det. Vill du också testa? 3 ord. Okej. Ihärdiga. Lugna. Kvalitet. Skitbra. Tack så jättemycket, Isak.
3-1 nu hemma och du har 3-1 borta också. Vad tycker du om din egen insats och lagets insats över båda matcherna? Bra prestationer överlag på alla spelare. Som lag individuellt är vi där, vi är liksom rakt i skjortan. Och sen är det klart att matchen som den börjar idag, då känns det som att det är en hel del nervositet faktiskt. Kanske första gången jag har känt det i det här gänget. Men vi får 0-1 mål, men efter det så är det som att vi liksom studsar tillbaka och det är jättestarkt. Så att, det var några 10 minuter där första där det kändes som att det var lite nervositet. Men sen i det stora hela så gör vi en jättebra match. Nervositeten släpper och vi spelar ut och kontrollerar matchen, vinner fullt rättvist. Så att, jäkligt stolt över grabbarna. Hann ni köra något litet snack där efter 1-0 målet eller var det bara att laget ryckte upp sig? Nej, men vi försökte samla tankarna där lite, men vi var ganska, det kändes ganska tryggt ändå. Så att, då kändes det som att men då fortsätter vi mala ner dem och ut och spela vårt spel. Så att, och det blev vi bra, så det var kul. Så nu är det ju först Kalmar på söndag, men sen är det iväg till Cypern och möta Apoel. Vad vet du om dem och vad vet du någonting om landet? Nej, jag har inte lagt så mycket krut på det. Det är klart att vi visste om att antingen blev det Cypern eller så skulle det bli en 10-timmars resa till Kazakstan. Så att utifrån det perspektivet så är det klart att det är en behagligare resa. Sen lagmässigt, jag menar, det är ett playoff. Så att det kommer att vara ett bra lag vi möter och förmodligen det bästa under den här liksom resan. Så att ja, vi får ladda batterierna och köra på. Det var några situationer där på slutet där Sepsis-spelarna fick 3 gula kort på raken, tror jag. Och det såg ut som att det var lite snack och så. Jag tror att du var där också en del. Vad var det de sa? Och var de bara allmänt frustrerade att de förlorade? Eller? Ja, alltså fullt rimligt att känna så från deras sida. Sen var jag där och markerade för att jag tyckte det var fult. Jag tyckte att det var fula saker och efterslängar. Så att i det stora hela så redde vi ut det bra och jag sa även till grabbarna att när det blev liksom ovationer varje gång vi passade bollen att gör inget liksom kanske extra skönt eller för att glänsa så, för då kan det liksom komma, då kan ju benpiporna ryka och så vidare. Så att, visa respekt och så, men vi vann rättvist och det är jag väldigt klar för. Vem skulle du säga är dagens MVP? Det är klart det är många spelare som är bra, Joel gör det fantastiskt, men om jag ska lyfta något så tycker jag faktiskt att laget är MVP tillsammans med våra fantastiska supportrar. Jag tycker att hela sådana här Europakvällar, det är magiskt. Så att vi gör det fantastiskt bra. Och sista frågan som vi har ställt till alla här. Det är från fansen. De vill att ni skulle försöka beskriva laget med bara 3 ord. Kan du försöka dig på det? Vinnarkultur, gemenskap, glädje kanske kännetecknar. Och då har jag inte nämnt att det är förbannat bra fotbollsspelare också. Så att, men vinnarkultur, glädje och gemenskap, det skulle jag säga är någonting som präglar den här gruppen. Skitbra. Tack så jättemycket, Mange.